Hej hej. Nej, hej. Det är igen då. Tog sig alla ut så jag kanske kan domma gör. Ja. Mm. Jag vet inte. När kommer vi in i match då? Nu har det varit 5 sekunder som... Så, nu kommer vi in på en match. Nu måste vi att inte bli lite kraschiga eller så blir det en namn. Mm. Jag ska låsa allt F4. Nej, jag kommer råka klicka på allt F4. Jag kommer inte klicka på någon av F4 och allt. Hju! Så ska vi landa i start. Ska vi ställa ner var det ligger? Ligger där. Jag har aldrig landat där. Jag har inte spelat Fortnite på länge. Ska vi landa i start? Ska vi ställa ner? Hon är stolt så, hej då! Näpp, ner. Nej, vi gör så här, vi landar. Landar Dirty Docks. Det är Wolverine Challenge. Okej, jag bryr mig inte. Jag vill ha Wolverine. Okej, jag vill ha Iron Man. Jag vill ha Storm. Hon är mitt favoritteam i denna säsongen. Men det är nog en väldigt tjej. Vill du säga, oh my god, jag har Renegidrader. Eller? Mystik? Jag tycker det skinnet är så jävla fult. Jag med. Puff, jag tappar nästan en blå AR. Men om man använder det är nog bara för shapeshifter. Mm. I enda livet man använder det. Jag ska försöka leta reda på statyn helt själv utan att googla. Vilken staty? Man ska hitta någon... Ja, det var vad det. Find Wolverines trophy in Dirty Docks. Okej. Okay. Jag ska bara döda denna kiddot. Ska vi dra till, du vet, Stark Industries, det där planet som är den här, eller? Ja, jag ska bara hitta... Nej, fan, jag... Såna här orkar jag inte. Jag vill bara öppna mitt Google Chrome och bara googla. Ja. Det brukar jag vilja göra när de gör kärnor som är lite klart. Jag vet inte bara via vart det är. Jag kommer göra det. Jag menar, jag kan man göra det för. Jag vet inte om du kommer göra det. Vilken revolver? Nej, nu kommer någon här. Nej, nu laggar jag också. Jag försöker nog supply grej, så jag hittar bara en Volvo och en tack SMG. Aj! Ja, då har jag hit. Hack. Ja. Det vill jag ha. Jarrr! Aj, jag hit. Jag tror jag vet vad den är. Måste skynda oss, jag har en cirkel. Jack! Jack, är det starkrobotar? Jävlar, är du redan död alltså? Japp, jag gick bara rakt hit. Jag ska få lite vapen i rakt hit. Jag ska bara... ta trofén. Åh, jävlar! Jag ska hämta en stark industri-rifle, de är... bra att se på. Åh, jäklar! Jag har
Varför laggar jag ens? Jag har ju internetkabel och skit. Har du internetkabel? Ja, jag fick också det om jag rätt hittar det. Hej hittar den. Man får väl typ alltid egentligen. Nej, det är liksom... När man plockar upp den, då använder man den som en brätling. Den är en jätteful som brätling. Vad är det för någonting? Det är typ ett huvud med klomärken. Eller rivmärken. Skojar du med mig? Och så är den jättestor också. Fortnite vill verkligen förstöra sitt spel. Jag vet inte om det är förstöra, men... Nej, men hade det var... man fått den till sin locker direkt, då hade det varit problem. Fast när man behöver använda den. Mm. Fast det är lite så här, man går ju med på att man liksom plockar upp den. Man letar efter den. Mm. Jag har startgråtar. Okej, jag måste cirka... Nu sitter ni så under robots. Jag sitter bara under mina startrobotar och dansar. Du har ju missat alla de drönarna som flyger upp i luften. Har jag missat någon? Några av dem? Okej, jag missar några av dem. Jag såg det bara två av dem. Jag såg bara två sittna. Här är en blå charge. Och här är en blå AR. Är det någon mer sådana drönar? Jag laggar sönder. Om du ser, då ska jag ta internetkabel. Det är bra, eller hur? Okej, okay, okej, okay, det. Jag vill ha Matti, jag ska gå upp det i min Star Kings U-Rifle. Det finns Rift. Ja, de Rifts finns igen. Jag har inte sett Rift. Fy fan vad jag blev rädd av den där. De kan inte gå i Rift som är rätt. Upstate Yorin, dork. Den ska åtgöra cirkel. Men du landar stark in i Susander. Det är så mycket. Hello, I'm underwater. Please help. I'm underwater. Ja, den värsta delen jag varit med för att den stormen var vatten. Eller season 10. Ja, de säsongerna. Ska jag sluta skjuta på oss? Nej, jag laddade det på. Jag laddade det liksom. Vi får den bara köra lite next. Och sen är det här. Liksom jag kommer landa, sen ska det komma dit. Sen ska det komma typ såhär typ tre brutes efter mig. Spräng upp mig. Det är folk för mig, i outdoor. Elvin, hur är det? Jo. Alltså jag drack den. Jag laggar så mycket just nu. Igen! Det var liksom en millisekund kvar när jag hade druckit upp den. Alltså jag laggar sönder på riktigt. Han har guld. Nej, han har guld. Jag laggar så jävla mycket. Jag tror att jag var på en skivrande dricka.
Steven Tarnum borde spela in Red Dead Redemption 2. Mm. Eller andra spel. Ja, jag kan börja göra det. Ja. Lite lång inspelning jag var på. Okej, jag tar chockhuset nu. Man flyger ännu högre. Den är verkligen ska FUL. Alltså... Jag kan inte bygga trappan. Hello, henchman. Larry. Det var någon mördare, Larry. Larry, det är last henchman. Jag har en video på 70 miljarder olika fiskar nu. Hört. Jag har inte fiskat en enda gång den här säsongen. Men jag ska gå in i Create och se det vad som är nytt. Hur ska vi göra det, eller? Vänta. Ja, då undrar jag vart hon är. Det är ju ett stort jag har gått en mapp där. Ja, det är ja. Jag har tattor samma. Har du Battle Pass? Ja. Det är massor, men så är det hål jätteäckligt på mappen. Men sen vill jag ha den bara där, men jag är helt ny, jag kan inte se den. Alltså... Varför borde du skratta för? Vad du dag? Nej, jag bara skickar. Okay. Jag har bokat varit överallt vatten, fast utom, vet du det, Slurpee-svåp och Weeping Woods. Men nu menar jag att säga Wailing Woods faktiskt. Det är Mojus. Wailing Woods är mycket bättre än Weeping Woods och ja. Lonely Lodge. Ja. För i Lonely Lodge har man alltid Lonely. Men det var alltid Lonely. Jag hade också en glädje om det. Jag borde kunna göra så. Och så... Jaha! Jag kan ju porträtta mig jättemycket. Mm. Jag vill droppa ammo för. Du kan ta ammo. Jag ligger där. Amo. Okej, det kommer en helikopter ganska tidigt därifrån. Jag är gott kvar. Den vill jag ha. Hallå, om det bara är vi och en annan kvar. Kan jag försöka trickshotta då? Bort jag har där. Kan jag försöka trickshotta då? Ja, jag ser en jävla fyra bort. Ja, jag med. What the fuck? Man får inte göra det. Nej. Okej, de varning, de sprängs. De här ger som kills. Hallå, om det bara är vi och en annan kvar. Kan vi försöka trickshotta då? Jag har börjat med att trickshotta mer och mer. Jag ser var folk finns. Ja, det är folk här.
Jag har taggat 110. Jag har bara en grå pistol, jag fick jäveln i snoppen här. Melvin. Eleven. Nej, jag vill inte ha en jävla... Alltså, jag laggas sönder! Jag laggas... Jag kan inte bygga! Cover. Nej. Ni gick ni för något. Ja, jag lägger. Sen det. Och jag kommer dö. Aj. Ja. Utan mig. Eller inte. På riktigt. Jag laggar. Varför laggar jag? Ja. Snälla dö. Snälla. Yes. Varför? Vad är det som gör? Jag laggar inte igår. Då gick jag jättebra. Låg på typ 10 ping hela tiden. 0. Någonting där. Nu ligger jag på typ 500 och lagg. Vi kommer på fjärde plats i alla fall. Men vi går till lobbyn. Ska du hämta lite dricka bara? Men det var också. Jag kommer pausa bilen igen. Jag har pausat och hämta dricka bara. Och här är jag tillbaka igen. Vi ska göra challenges. Jag vill jättegärna ha en speciell pickaxe på i itemshoppen som heter så mycket som så mycket som Icicle. Är den? Nej, Scenting Pulse. Okej. Okay. Men vad borde jag köpa? Jag köper den. Jag vet inte, hur mycket V-Bucks hade du egentligen? 830. Jag vet faktiskt inte. Eller? Det finns en OG pickaxe ute i itemshoppen nu då. Alltså så här som var gamla default pickaxen. Vilken? I Dark Reflections Pack. Det är typ den gamla. Jag har en som också är lik den gamla. Det är nog det är lika fall. Jag ska titta, kan hitta danspunkt idag. Okej, jag ska köra week 3 challenges. Första, search chest at Steamy Stack. Okej. Okay. Vänta, jag håller bara på att visa pickaxen. Why are you always lying? Tycker du om Star Wand? Nu tittar jag pickaxen med den. Detta är mitt main skin. Men så det... Ja. Den kan man få om man har Save the World. Jag ska inte på. Hallå, vi gör en challenge kväll. Vi gör bara challenges. Levlar. Mitt mål för idag. Vänta, jag ska kolla. När man får V-Bucks. Okej. Okay. Man får mitt mål för idag att komma till level 50. Fast det kommer jag nog inte få.
Men nära level 50 i alla fall, för att vi grindar bara week 3 challenges. Jag kommer nog bara köra den vanligt och göra några challenges. Okej, okay, jag kommer försöka levla. Det borde bli kul. Det här är skrivdomen till season. Season, vilken season nu var. Vad sa du? Season 7 var det härifrån. Vilken? Det är skrivdomen. Ready eller? Ska. Detta är mitt liksom main skin. Well, you're always in the mood. Fuck around like I'm brand new. I ain't trying to tell you what to do. Play cool. Baby, I'm playing by your rules. Baby, think the better way you do. Why you're always in the mood. De här superhjältarna i item shoppen är svincoola. Okej. En av dem kan ha mitt bena. Okej. Kolla på hans pickaxe. Kolla på hans pickaxe. Vad fan är det där? Den här pickaxen är så snygg. Jag vill ha den när det är. Ge den till mig. Trade den till mig. Jag kan inte. Jag menar du då? Oj. Ge mig det konto. Nej. Jag älskar en pickaxe. Kolla, alla kommer ju gå för Stevie Stacks nu för att det är week 3 challenges liksom. Jag vill ändå Stark Industries dock. Jag hittade en lama i Stark Industries. Förlåt, så där är ingen lama, men jag trodde det var en lama. Vad var det för något då? Det är visst en lama. Jag bara skojar. Nu kan jag se till lama. Var landar vi? Ja, jag kommer dra Simi för att jag ska searcha chest. Sen ska jag farma träd i Weeping Woods, så att den kommer vara jätteenkel. Weeping, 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 weeping. Eller så kan jag kan jag liksom så här, sätta på party assist. Eller går det ens längre? Jag tror inte det. Det är fan... Alltså, party assist var bra. Ja. Hello? Varför tog de bort det ens? I så fall... De måste ta bort det. Men det var OP för att invitera bara skitbra spelare och sen gjorde de ingenting så gjorde alla andra det var. Mhm. Ja. Ja då fattar jag, fast ändå. Det var ju bra. Ja. Tänk om man var jättedålig själv och så invitar man typ... En liten bröstre kompis som bara kunde hjälpa en lite och pusha en med lite challenges. Nej! Jag så slönder ett så här bord som stod under en kista så att jag inte fick liksom öppna kistan. Jag är så van med att göra så för att det går mycket snabbare när jag kör typ scrims och så. Nu ska jag bara försöka att öppna. Kistor här. Lalalalala. Varför får jag bara scope sig arts här inne? Och så... Yes! Den kistan fanns! Jag trodde den inte fanns. Ännu en till kista. Jävlar. De har ju tagit bort massa kistor nu för tiden. Vi ser redo, tog bort en hel mapp för det är bättre vår kön. Nej, min är då sen. Din person är på mig, bror. Kom ett, min bror.
Walla, jag kommer döda dig. Det är ingen idé. Jag går till level. Ja, det är precis vid mig. Ska jag hacka? Extra coin. Ska jag hacka så kan du och farta här. Som är en robot från start. I skrigerna. Han dansade sig så. Didn't even know that your punches back to roll. You got to keep me focused. You wanna say so. Let me check my wrist, my head. Can't never seen a dress like this. Can't never seen a dress like this. Come on, on a set like this. Spelar du fortfarande in? Ja. Du sjöng just det. Let me check my wrist, my head. Can't never see any dress like this. Can't never see any dress like this. Come on, I'm stuck like this. Jag behöver öppna 3 stycken kistor till. Fort, jag måste öppna den här kistan innan jag personen gör det. Silver. Bettlinas grej. Silver surfboard. Han är fast på ett trä. Grattis. Archimed unlocked fast på ett trä. Va? Oh my god. Jag lagde så mycket. Jag nästan dog. Nej, men du kanske borde gå i cirkeln. Jag har mobilit. Okej, då drar väl i cirkeln. Nu är vi stark in, det ser ut som Wii U! Så kommer hans jävla duo. Och så ska han ha en guldig pam! Skojar du? Så han one-shotta mig! Nej, jag var 200! Oh my fucking god. Skit i mitt kort. Okay. Typ lämna. Det går mycket snabbare. Jag kommer inte ha suicid till det här. Ja, oh, suicide bara. Suicide if you ever want to die. Suicide if you want to die. Fan, det rimmar ju fan. Okej, okay, jag gick till långt. Nu ska jag sätta på Star Wonder. Suicide if you ever want to die. Suicide if you want to die. Inside gun on me. Nej, jag kommer att sätta på staden här. Nu kan jag få mjöls awakening challenge. Det var så vanliga mjöl. Vad är awakening challenge för mjöler? Vänta. Har du denna emoten till Thor? Jag har ingen emot till han. Jaha. Jag tror det hände den. Du ser, jag är i level 8. Nu ska han bli landa vid saltiren när han var där. Jag måste landa Weeping. Okej, jag landar vid hammaren. Och så sticker du till mig, för Weeping är ändå ganska nära det. Men eller hur då, Odir? Urikon? Nej, eller? Jag skulle då. Jag ska låtsas att jag brukar låtsas, för alla jag träffar, jag brukar låtsas att jag är OG. Ja. Mitt namn är asnice. Vad är ditt namn? Kolla när vi kommer in i gamet. Jag undrar inte varför, men jag har ett smeknamn som heter .com, från mig inte varför. Är det Lomutter? Ja. Vadå, Lomutter öppnar mig till bögfock. Aha. Vet du vad jag hade för hand till? Säg. Lama tutter. Nej. Lama tutter.
Nej, lama tuttar. Och nu är vi kickfive, är det? Att jag har sett att lama är simp. Är han på riktigt simp? Jag vet inte, men det är five säger jag. Så jag på han. Jag ska bara landa fort som fan och bara börja farma massa trä. Jag ska hämta mjölner. Så jag kan få med mjöl hemma. Är du med vän? Inte. Nej, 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 nej! Stäng ner Google! Fort, fort, fuck, fuck, nej, för internet. Visst. Nej, skit i det. Jag ska landa i kanten och bara farma massa träd, för det är fortfarande i weeping liksom. Sist jag var här så fanns mjöl inte här. Denna pickaxe. Min pickaxe, Stardon Axe, den låter ju ingenting. Ni vet. Den är nice, man ska ha sådär, ser du hur? Nu är det. Jag är en snubbe vibar i en bil. Nej, jag kan också komma och vibe mer. Jag har bara mjölen på mig. Alltså, oh my god. Det är inte du. Kan du rädda mig? Nej, här. Då ska jag vara en dum ninja där. Är det du får någon? Nej, jag vet. Jag undrar med honom. Kolla. Han landade på riktigt en bil och pushade mig. Oj, oj, oj. Det var fan. Kan inte folk få låta en göra challenges eller? Ja! Jag gick rakt tillbaka till lobbyn, man så rätt. Mm, det gick inte jag. Jag har typ behövt ta lepsil typ 5 gånger idag. Jag har aldrig haft lepsil. Han dansar på oss, wow! Jag undrar om man vet om någon är Warfy eller inte. Är Bertelina Warfy? No. Jag skulle inte vilja skriva som en Warfy, men inte Lopda. Vi ska söka på så här. Visit. Var. Vänta. Nej, vänta. Vad var det för challenge? Visit Panthers Pole, aha, det är den. Jag vet vart den är. Det är den. Mm. Vi drar till Weeping igen. Eller? Det är en turkasvein upp, liksom, eller? Den här kombon var jätteclean. Ja, alltså, du kanske får lämna, du kanske får gå in igen ur matchen om du vill köra. Fan, jag hittar lam. Jag vill ju ha. Du får nog lämna Melvin om du vill köra mig. Jag ska bara. Är det inte en lama? Nej, det är inte en lama. Kan du köra Marvel Knockout? Jag testade det. Det är fett trökigt. Kolla, jag dog liksom. När var det? Jag fick typ någon konstig. Nej, jag kan inte.
fuck. Så. Men. Videon är 35 minuter nu, men den har både blivit avslutad videon eller inte med den. Ja. Men, ja, men hej då alla här, hej då.